Jag är 30 år från Örebro, född och uppvuxen där och bor idag 2 mil utanför Örebro. Jag brukar säga att jag föddes i ett garage, för min pappa är bilmekaniker, så att jag har väl fostrats i motorbullrets värld liksom. Jag var ju stort fan av Ayrton Senna när jag var liten då. Följde hans karriär och tittade på mycket filmer om Ayrton Senna när jag var liten och körde go-kart och sådär. Och sen gick han ju tragiskt bort då, så att, men Ayrton Senna har alltid varit en förebild och en idol. Hur var känslorna att komma tillbaka till West Coast Racing? För det var ju det du gjorde. Det är grymt kul att få möjligheten att komma tillbaka. Jag och Dick separerade, eller om man ska säga det, lite olyckligt där 2005 när Janne Flash Nilsson kom med ett erbjudande. Vi gjorde en 3-årssatsning och de här 3 åren tog slut och jag fick en möjlighet att komma tillbaka till teamet. Och framförallt roligt att komma tillbaka och se vad som har hänt under de här 3 åren. Både jag och Dick, eller hela West Coast Racing, har ju utvecklats mycket under den här tiden. Ja, försäsongstestet går ju ut på att man ska optimera bilen så att man vet vad man har för någonting när säsongen sätter igång. Och jag tycker vi har försökt samla på oss en rejäl databank så vi kan reda ut olika situationer under säsongen sen. Ja, Yokohama-däcken är ju en annan konstruktion mot Michelin som jag tävlat tidigare med. Och det är en utmaning både för mig som förare och för våra ingenjörer att få det här att lira. Och för min aspekt och förarsynpunkt så är det ju, kan man ju aldrig få tillräckligt mycket nya däck att testa med. För varje gång man sätter på nya däck så lär man sig ytterligare lite hur man ska kunna liksom vrida ur mest. Man kan inte belasta dem riktigt lika hårt som man har varit van vid under de senaste 3 åren med Michelin. Hur fungerar samarbetet med Robin? Jag och Robin har ju känt varandra sedan vi var väldigt små då. Vi tävlade go-kart ihop redan i början på 90-talet. Och sen har vi varit bittra konkurrenter och kört tidigare en gång tillsammans i samma team då. Det var 2001 när vi körde brittiska Formel Ford-serien. Tror du det kommer bli ett race i racet mellan er två? Jo, men så är det ju. Alltså, man vill ju alltid vara bättre än sin teamkamrat och jag tror väl framförallt för Robin blir det också nu en ny tändning att byta ut Fredrik mot mig. Och vi är lite närmare i åldersband och det skiljer bara 1 år mellan mig och Robin. Så att, för Robin blir det ju en riktig morot att liksom vara snabbare än mig. Ja, ni är ju båda småbarnsföräldrar här nu. Blir det mycket tal om blöjbyten och annat? Ja, vi får ägna oss åt det och de gångerna vi inte ska prata klick på stötdämpare och lufttryck. Så att, men det är kul. Det blir mycket barnvagnar och vällingflaskor i depån i sommar, kan jag tänka mig. Det är lite förändringar i år i STCC. Hur ser du på det nya systemet nu med 2 korta race? Nu kommer vi ha 18 starter istället för 11 som vi hade förra året. Och det är ofta i starterna det sker en incident eller vad det nu är då. Även racemässigt då, så gör du ett bra första race så får du då bestraffningen att starta 8 i andra racet. Och då är det ju, då sätter man ju mer saker på spel, för man har människor runt omkring sig då som kanske kom 9-10 i första racet som är ganska heta och vill fram. Så att när väl racet har satt igång och sen när du ska göra omkörningar så där, det ser jag inte som ett större problem. Det är nog mer alla starter som är liksom orosmolnet så. Jag tycker det är kul att racea och köra om och liksom hela den här. Så att jag tycker det ska bli grymt kul. Konkurrenterna i år, vad tror du om dem? Ja, först har jag ju Robin då som är min teamkompis som kommer göra allt för att vara min värsta konkurrent. Men ska vi titta utanför teamet då så givetvis mitt gamla team Flash Engineering med Ted Björk i spetsen då kommer ju, som kör min fjolårsbil, kommer ju vara givetvis snabb. Robert Dahlgren i Volvon. Jag tror nog utanför teamet så är det Ted och Dahlgren som kommer med faktiskt som mästerskapet. Men sen ska vi se enskilda race, jag är helt övertygad om att Chevan kommer vinna, Alfan kommer vinna, Roger i Seattle kommer säkert ta sin första seger för året, eller första STCC-seger. Så att ser man på enskilda race så tror jag vi kommer ha väldigt många olika racevinnare.